Hej! Grattis, Alexis! Minä änta då. Förstod ni vad jag sa? Jag är inte helt säker på om jag använder mig av exakt rätt uttal. Men ni som kan tala och förstå finska vet att det betyder jag vill inte. Trots att Sverige och Finland är grannländer så har vi svårt att förstå varandra. Vi använder oss av helt andra språk. Vi talar med helt andra ord som betyder samma sak. Andra ord är namnet på den serie som kommer visas här i Sommarmorgon de närmsta veckorna. I varje program kommer vi få lära oss en finsk fras. I en tv-studio träffar vi Nils Brandt. Han förmedlar den känsla av osäkerhet som många invandrarbarn kan känna när de kommer till det främmande landet Sverige på grund av att inte kunna tala språket.